Vi välkomnar Lasse från Staffanstorp för dagen iklädd en cardigan med skinndetaljer. Välkommen. Uppenbarligen mycket bra musiksmak. Musiksmak, klädsmak. Välkommen. Tröja. Du behöver ju inga pengar, du har ju redan alla tröjor. Och frugan är med också. Frugan är med också. Ja. Har det varit något bra äktenskap, tycker du? Ja, 53 år. Ja. Wow. Kan jag inte klaga. Nej. Ja, det är, vi har haft det mycket bra och har det mycket bra. Vad härligt. Så att underbart. Så därför så har vi tagit den 53 lotten. Det är så. Vad fint. Det är sånt. Mm. Ja, jag vet inte vad vi har. Du har inget att klaga på. Jag vet inte. Nej, du behöver inte göra det. Jag behöver nej, jag ber om ursäkt, men jag har ingenting att klaga på. Men det är väl alldeles underbart. Ta din lott, Lasse. Så skrappar vi då, så ser vi hur det blir. Ser vi vad det blir för tillskott till dig och frugan. Då lägger vi den. Jag har fått stänga instruktioner här av vår studioman. Så där, ja. Jättebra. Det är bara att sätta igång. Lycka till. Då börjar vi här nere. Jajamän. Det börjar lite försiktigt, va? Ja. Vi går ut lite lugnt. Mm, ta det lugnt. Kan vi köra lite mer? Så? Jajamän, så ökar vi. Har ni haft någon snö alls i Staffanstorp i år? Det har ni inte, va? Ja, inte snö direkt. Ja, det var lite snö förresten. Det var det. Och det är något jäkla skit och det kommer från sidan. Alltså. Ja, det kommer underifrån rätt upp i hatten. Rätt upp i näsan. Och då kan man ju ha en tröja med skinndetaljer. Perfekt. Ja. Titta här nu, det dök upp en 2,5 miljoner också. Bara så där. Mm. Du får nog förbereda dig på en... Oh, spännande. Då är det väl där 50 då. Så att, ja, det, men, är det. Oh, det är alltid så avgörs på sista. 100 000. Ja, 100 000. 50 till dig, 50 till frugan. Det var väl inte dumt, Lasse. Ja. Stort grattis. Ja. 100 000, va? Tack. Hälsa frugan också. Hälsa frugan och stort grattis. Tack, grattis.